Rugit på 1400 meter då rimligtvis. 1600 meter kanske det är ett tag. 1400. Det är ju Lars som är i täten för Taimo. Har man märkt alla som funkar i starten och är skadad och borta ett bra tag och var ju jätteduktig för några år sedan och har haft en liten dipp nu här och skadat, men nu kul att se att han är tillbaka på löparbanan. Så är det Rickard Björling också som ligger med i den där trion där med Lars och Tanna och Rickard. Är 1600 och passerade ner. Nästa gång de varvar nere vid starten så är det alltså 2 kilometer. Ungefär vid gröna tröja som hänger där till var ungefär mitt på starten. Ska vi se, 2000 meter passeras där ungefär på 8.48. Och han 4.25 ungefär per kilometer. Thank you.
Ja, det är fortfarande dubbelt Östansjö för Paolo, alltså Lars och Rickard. Nästa passering borde vara 3000 meter. Sex varv kvar för Annika Sjölund och Ove Persson. Liksom Liana Persson och det kommer att börja Börjesson här. Ska vi se, passering 3000 meter för Rickard och Lat alldeles strax. Och det gör man på tippat någonstans i 13:10. 13:10 på 3000 för Lars och Rickard. Då har vi Pauno, blir väl 13:22. Ja, 24 tänkte jag inte av. Så har vi Alf. Martin passerar på 13:42 ungefär. Det är alltså passering 3 kilometer för alla. Just nu 14 minuter. Stig Jonsson ifrån Laxå, 14:10 på första 3.
Det är kvar för täten i det här fallet med både Rickard och Lars. Jag har Rickard gått ifrån laget lite grann här. Och Palma är nu ja, typ 120 meter bakom som trea. Det är så att... Alf och Martin är på väg att närma sig Palma lite grann här. Tre varv kvar, så att här ska vi kanske inte säga att det är helt avgjort hur det kommer att sluta när det gäller tredjeplatsen. Däremot är det långt fram till både Rickard och Lars. Och då drar ni till kvar nu för Rickard och Lars. Vi ser här om Alf och Martin har närmat sig Palma lite grann här när det är två varv kvar. Ja, det här jag tror att både Alf och Martin tockar Palma här för de två varv som är kvar. Det är 20 meter nu, två varv kvar. Det är alltid lättare att jaga än att bli jagad. Stig ut två varv kvar och så är det klockringning nu då för Rickard och så småningom även Lars. Ut på sista varvet här nu. Så det blir en tid kring 22 minuter någonstans. Ja, har vi som sagt, nu är Alf och Martin i fatt i Palma här. Förespådde kanske att de skulle plocka upp honom på, men det var två varv kvar och nu har det hänt. De har tagit in 20 meter på det näst sista varvet. Nu är det slutspurt här om bronsplatsen i D-heatet. Diana Persson från Arby, ut två varv kvar. Ja, nu spurtar Lars starkt här. Får se om han har möjlighet att gå i fatt Rickard på sista. Och precis som de tänkte här så går det. Både Rickard och Lars ut på skjutebanan. Här är det kuppning om mästerskapstiden i
Espen Sjö. Du ser här om de fixar till Lars tid och gick i mål samtidigt som Per varvade för sista varvet. Stig Jonsson ut på sista varvet. Och det är stort här nu då mellan Martin och Arf. Dreven mot Haninge. Det blir Alf Ekblad som går i mål på 22.35, någonstans 37 kanske, någonting sånt där. Paolo Mertala också i mål alldeles strax på 22.45. För det sista varvet. Liksom Jana som har lagt ut det sista varvet här. Så är det väl målgång här för Lisa Hjalmarsson. Pansy Ståhl från Gestad och Hanna Fridhamre från Nora också målgång. Stig Jonsson också målgång. Då har vi några löpare kvar ute på det sista varvet. Om en liten stund blir det dags för C-heatet. Sjölund som gick i mål och så har vi Ove och Per kvar ute. Liksom Liana Persson. Ove och Persson har en ständig kamp i alla lopp över 5 kilometer och längre. Vi försöker ta målgång för bana 3 så man ska veta att det är målgång. Då vet de det uppe i måltornet hur man ska agera. Thank you.